idag i vloggen AIK på Häcken som jag ska på och ni ska få följa med. Yes, jag ville meddela att jag skulle gå hem lite tidigare än en matchen har slutat för att jag börjar ganska tidigt imorgon och att det är finalen av Premier League ikväll. Så jag kommer gå hem ungefär vid 60 minuten. AIK, vi vet att alla vägar bär oss rätt. Yes, då är jag framme vid Friends Arena och jag tippar 1-1. Jag tror Yasin och Goitom gör målen. Okej, nu börjar matchen. Okej, då är första halvlek slut. Nu börjar den andra halvleken. Efter 78 minuter är Sundgren 1-0 till AIK. Okej, då är matchen slut. AIK vinner. Okej, då tänkte jag avsluta den här vloggen. Tack och hej.